Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur, för att jag kan vara glad och sur. Och välkomna tillbaka till Pokémon Yellow. I förra avsnittet så tog vi oss igenom Mount Moon och kom fram till Cerulean City. Så här ser våra Pokémon ut nu. Vi har Pikachu på nivå 17. Kan Thundershock, Quick Attack, Tail Whip och Thunder Wave. Vi har Vasa som är Nidorino. Han kan Horn Attack, Tackle, Poison Sting och Double Kick. Och Nidoran utvecklades ju till Nidorino i förra avsnittet. Vänta 2 sekunder. Sorry för det där, det var morsan, hon undrar om jag var hemma då och om jag skulle laga fläskpannkaka idag, vilket jag ska. Men, som sagt, Nidoran utvecklades till Nidorino i förra avsnittet. Och idag ska vi få en eller två nya lagkamrater beroende på hur det går. Hallå! I take care of injured Pokémon. I nursed his Bulbasaur back to health. It needs a good trainer to take care of it now. Och den här Bulbasaurn kan vi få. Fast då måste Pikachu vara på en... Jag tror att Pikachu måste vara på en särskild nivå av glädje innan vi kan få den. Men jag vet i alla fall att vi ska få en ny lagkamrat idag. Och jag vet var vi hittar den också. Jag glömde helt bort det här. Yo, Robin! You're still struggling along back here? I'm doing great. I caught a bunch of strong and smart Pokémon. Here, let me see what you caught, Robin. Så nu ska vi möta Kamek. Jag glömde helt bort att vi möter honom här. Shit. Jag var inte förberedd. Men det är lugnt, för han börjar med Spearow på nivå 18. Och vi har en Pikachu på nivå 17. Så det här kommer gå awesome för oss. Growl kommer inte hjälpa honom ett dugg, för Growl sänker physical attack och inte special. Så ja. Och electric types är ju special i den här generationen. Så ja. Sandshrew kommer jag ha problem med. Men, vi får väl hoppas på att vår nya Nidorino kan ta hand om det. Vi är ju ändå på 5 nivåer högre. Double kick, varför inte? Då har jag ganska, jag har typ 4 gånger så stor chans att få crit nästan. Shit, sandattack. Låt oss bara använda hornattack. Shit. Sådär. Aha! Där besegrar vi Sandshrew. Sandshrew är en ground type. Vasa på nivå 21. Gött. Rattata. Jag byter för min accuracy. Accuracy är låg satan nu. För han använder sandattack ganska mycket. Jag fick en crit från ett hyperfang shit. Oh, det där gjorde mycket och det var inte ens en crit. Hade han fått en crit hade han typ dödat mig. Jag hade sagt att han hade dödat mig. Och den sista är en Eevee. Men vi har ju Vasa med double kick. Eevee är ju normal type och double kick är fighting type och fighting är super effektivt mot normal. Så det är bara att dubbelkicka några gånger. Det där var en och det där var två. Och den dog nästan. Den kommer bara gå för en tackle. Humiliation kill. Poison sting är en väldigt svag attack. Det enda som är bra med den är att den har chans att förgifta fienden. Och där besegrar vi Kamek.
Hey, take it easy. You won already. Ska du säga? Mm. Hey, guess what? I went to Bill's and got him to show me his rare Pokemon. That added a lot of pages to my Pokédex. After all, Bill's world famous as a Pokemaniac. He invented the Pokemon storage system on PC. Since you're using his system, go thank him. Well, I better get rolling. Smell you later. Jag vill fortfarande inte att du ska lukta på mig. För helvete. Men nu kan vi fortsätta på vår färd. Om vi är hela först. Nu är vi framme i Nuggets Bridge. Eller, och besegrar man alla tränare här, då får man en nugget. Helt enkelt. Catpi, nu 18, Weedle. Första av fem tränare besegrade. Det var en Pidgey. Ni drar en hona. Låt mig bara gå tillbaka och hela. För att slösa potions vore onödigt. När det går så snabbt och hela. Rattata. Ekans. Zubat. Shit. Nu har 19. Fine. Nu kan jag använda en potion. Jag har ju 13 stycken alltså. Pidgey. Nidoran Hona. Shit. Låt mig bara använda några sådana här. Så ja. Okej. Okay. Och just det där är snubben med Mankey. Mankey är en fighting type. Och jag håller på att dö. Jag byter. För att fighting type är not very effective mot poison types. Så därför är det smart att bara byta ut till Vasa här. Aj, aj, aj. Och där besegrar vi den. Eller den. Honom menar jag. Så där ja. Och nu är den sista som ger oss en nugget. Yay, nuggeten kan man sälja för pengar. Konstigt, min Xbox 360-kontroller för PC bara randomly dog där. Oh, yeah. By the way, would you like to join Team Rocket? We are a group dedicated to evil using Pokemon. Want to join? Are you sure? Come on, join us. I'm telling you to join. Okay, you need convincing. I'll make you an offer you can't refuse. Ja. Gudfadern. Referens. Han är en Team Rocket. Med en Ekans. Och en Zubat. Så stereotypt. Lalalala. Och här ska vi få vår nästa lagkamrat. Yay! I'm not good at raising Pokemon. I should really use my Charmander. Because I haven't raised it well. If you promise me you'd care for it, it's yours. Yes. Robin got Charmander. Do you want to give a nickname to Charmander? Yes. So nu har vi Charmander. Yay. En av nybörjar Pokémonen en man kunde välja i Red och Blue. Men hur ska jag ge honom för namn? Charmander. Låt mig tänka. Låt mig tänka. Shit. Det här med smeknamn är inte det bästa. Jag vet. Blarg. T
take good care of my Charmander. Det ska jag. Låt oss kolla in Charmander. På nivå 10. Har ganska bra stats för att vara på nivå 10. Kan Scratch, Growl och Ember. Så ja. Och om ni inte vet vad en Blarg är för något, så är det en fiende i Super Mario World som kommer upp i lava och försöker käka på en. Så det jag tyckte passar bra med tanke på att han är lite så här eldig. Här får vi TM45, vad det nu kan vara. Det är Thunder Wave. Åh, vad roligt. TM12 var Watergun, TM01 var Mega Punch. Jag behåller den för säkerhets skull. Ifall någon skulle kunna lära sig det sen. Låt mig bara gå ner och hela lite snabbt. Pikachu, hur mycket gillar du mig? Du är jätteglad! Yay! Jag ska se om detta är tillräckligt mycket för att få henne att lämna ifrån sig Bulbasaur. Jag tycker jag... I know! Would you take care of this Bulbasaur? Yes! Robin got Bulbasaur! Yes! Och här är den andra nybörjar-Pokémonen man kunde få i Red och Blue. Så man får dem på typ samma ställe, sen Squirtle får man i Vermilion City. Så ni antar att mitt team, eller nu vet ni att mitt team kommer bestå av alla nybörjar-Pokémonen. Ja, i alla fall. Men vad ska jag ge för smeknamn till Bulbasaur? Det här var svårare. Det här var lite svårare. En Bulbasaur. Låt mig tänka. Får se, Bulbasaur är typ en groda med lök på. Så... jag vet inte. Det står helt still. Vänta. Den är grass och poison type. Aj, det kliar i skallen. Får se. Okej, det här var lite svårare än vad jag trodde. Shit. Jag har ingen aning. Wow, alltså det står helt still. Men vad fan. Okej, det här är ju roligt. Okej, det får bli ett väldigt dåligt smeknamn. Boll. För att grodan boll, helt enkelt. Så här har vi boll. Det är en Bulbasaur på nivå 10. Ganska bra stats för att vara på nivå 10. Kan tackle, growl och leech. Så nu har jag Charmander och Bulbasaur som jag måste träna upp typ 10 nivåer. It's pretty great. Vilka nivåer är Pokémon NNN här ute på? På nivå 8. Jag antar att jag kan snabbträna lite. Låt mig bara snabbträna lite.
Shit, en Mankey. Den dödar mig. Boll, kör. Okej, shit. Jag tror att jag gör så här att jag... pausar, antar jag. Hur lång tid har jag spelat? Jag har spelat in så länge. Dupidupidu. Hur pausar man? Record. Tools. Help. Jag vet att det här är oerhört oprofessionellt av mig. Men... vet ni? Okej. Vet ni? Jag tränar upp dem och jag klipper tills de är färdiga upptränade. Ses då. Okej, jag är tillbaka. Jag har tränat upp dem till 14 nu och jag tänkte att de kan få lite mer träning nu när vi ska gå på en ny stig som är ganska fylld med tränare. Så ja, och blir det så att de är på för hög nivå så byter jag bara till Jerry eller Vasa helt enkelt. Till exempel de här hikersarna kan ju Boll ta hand om. För han lärde sig Vine Whip. Och Vine Whip är en grass-type-attack som faktiskt gör skada. Onyx är 4x weak, eller 4 gånger svag mot grass-types. Så förhoppningsvis så kommer det här gå bra. Yeah, Vine Whip. Oj, oj, oj. Tog ut en Onyx på 4 nivåer högre. Gött. Boll på nivå 15. Härligt. Alltså vilket smeknamn, grodan Boll. I alla fall. Och så den här snubben. Du har en Machop. Vill jag stanna inne här? Jag kan använda Leech Seed. Leech Seed gör så att han förlorar HP och får tillbaka HP. I den här generationen är det efter varje gång han har attackerat. I alla andra generationer så är det efter varje runda. Låt oss attackera honom en gång. Karate Chop får alltid en critical hit i den här generationen. Vilket jag hatar. Jag kan bara typ döda allt och alla nu. I och med att han får crits hela tiden. Bränn honom. Jag fick en crit och jag brände honom. Gött. Fast får man critical hits så förnekas alla såna här... vad heter det? Alla stat changes förnekas om man får en critical hit. Så om någon har till exempel plus 6 i defense, så om jag får en critical hit så nollställs det. Eller alltså det finns kvar, men det räknas inte. Jag vet, det låter konstigt men så är det. Geodude, nu hade jag verkligen behövt Boll. Jag gör så här. Trycker på no. Sen byter jag till Vasa som har double kick. Och tar ut honom med det. Sådär ja. Blarg på nivå 15. Gött. Jag lärde mig Leer. Vilket är ganska onödigt. Låt mig bara gå hela lite fort. Oops. Och jag vill göra det här till ett lite längre avsnitt. För att det vore gött att ha... klart det här området. Du har en Rattata. Låt mig bara vinewippa den. Han fick en crit såklart. Shit. Potion! Oh my god. Oh my. Ermagerd. Men vi tar ut den i alla fall. Nästa är en Spearow.
Då byter vi till Blarg. Och sen byter vi till Jerry. Det här kallas Switch Training. Switch Training innebär helt enkelt att om man först tar ut sin svagare Pokémon och sen skickar han ut sin starkare Pokémon till döda fienden. Och då får båda experience för det. Jag hatar att jag måste gå tillbaka så hela tiden. Och då är inte meningen att gå ner här. Utan här. Oh yeah. Du har en Slowpoke, det här är perfekt. Slowpoke är en Water och Psychic type. Och Water är ju svaga mot Grass types. Tyvärr så var han ju part Psychic också. Och tyvärr är Bulbasaur part Poison. Och Psychic är supereffektivt mot Poison. Så där hade jag lite otur när jag tänkte. Plus att Slowpoke är ju ganska bulky också. Så ja. Men jag är ju besegrad. Och jag tror faktiskt att Bulbasaur kommer utvecklas nu. What? Ball is evolving. Ball evolved into Ivysaur. Ivysaur är också en grass och poison type. Fast nu har du ju bättre stats. Yeah, badass. Ah, så nu ska vi bara utveckla Blarg också. Wow, nu använder jag min sista potion. Kul. Då måste jag gå och köpa några fler potions sen också. Undrar han har nej. Sådär. Ni drar en hona. Jag stannar inne så byter jag. Till Vassar. Sådär ja. Yes, Blarg på nivå 16. Så han kommer förmodligen utvecklas nu. What? Blarg is evolving. Blarg evolved into Charmeleon. Charmeleon. Charmeleon är fortfarande bara en Fire-type. Som sagt, bättre stats nu. Så det är gött. Fasen vad gött. Två evolutioner i samma avsnitt. Det är gött. Yes, det är perfekt. Det är en hiker. Och de brukar ofta ha Rock och Ground-types. Ibland har de Fighting, men... Det är som sagt ibland. Your dude. Okej, Machop var nästa. Leech Seed. Woohoo. Så att jag kan få lite HP tillbaka. Förutom om man använder Karate Chop of Critical Hits hela tiden. Men som ni ser så har Ivysaur blivit mycket mer defensiv nu. Så det är gött. Och just det, Karate Chop är normal type i den här generationen. Just ja, det glömde jag. I alla andra generationer är den fighting type, men nope, här är den normal type. Aj, aj, aj. Det som känns lite gött är att när jag är klar med det här spelet så är vi äntligen klara med första generationen. Och kan gå vidare till generationer där gameplayen är mycket bättre. Nivå 17, yay!
Alltså jag gillar de här spelen mycket. Och jag tycker Pokémon är coola. Men gameplayen är helt... Om man jämför med alla andra generationer så är gameplayen i de här spelen helt värdelös. Falla att jag börjar gnälla om att gameplayen är helt värdelös bara för att Karate Chop är normal i den här generationen. Men alltså seriöst. Men ta det inte på fel sätt, för att jag gillar fortfarande de här spelen. Det är bara det att det finns många saker att gnälla på i de här spelen. Och se. Jag kommer inte ihåg vilka Pokémon han har. Men jag antar att vi byter till Blarg, och det är förmodligen ett misstag, för han har säkert något annat. Vad har du? Ja, en Rattata. Det funkar. Charmeleons backsprite är väldigt weird. Kolla på... Är det där hans nos? Eller vad är det för någonting? Han ser för fan ut som en... Jag vet inte vad. Squash eller något. Han ser ut som en missbildad Dragonite. Ungefär. Men, stund samma. Ekans. Ember. Död. Darn. Så säger han Darn också. Och drar man ut honom så kan han få det här föremålet. Utan att behöva använda cut på det här trädet. Vi fick ett TM. Wow. Det är Seismic Toss. Seismic Toss är ganska speciellt. Det är en fighting type attack. Men den gör så mycket skada som användarens nivå är. Så om jag är på nivå 16 så gör det 16 i skada till motståndaren. Är jag på nivå 100 så gör det 100 i skada. Och jag ska inte lära det till någon. Inte än i alla fall. Kanske när jag kommer upp på lite högre nivåer. Hallå där. Du har en Ekans. Och du brappar mig till döds. Ja, jag antar att jag får skylla mig själv. Jag använder ju samma strategi i min Pokémon Blue Let's Play. I alla fall. Vine Whip. Boom. Boom goes the Dynamite. Nästan i alla fall. Men han scratchar mig bara, så det är lugnt. Tackle. Bam-ba-da-bam. Jag tror att den här tjejen har grass types, om jag inte har fel för mig. Japp. Ember. Nivå 17. Gött. Pidgey är nästa. Oddish. Byter vi tillbaka. Använder Ember och Ember. Och här har vi Bills hus. Och som ni ser, Pikachu är lite förvirrad. Så Pikachu undrar vad det här är. Hiya, I'm a Pokemon. No, I'm not. Call me Bill. I'm a true blue Pokemaniac. Hey, what's with that skeptical look? I'm now Yoshi. You. I screwed up an experiment and got combined with a Pokemon. So, how about it? Help me out. Yeah, teleporter and blah blah blah. Blah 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 blah. Kom nu, Pikachu. Du är fortfarande förvirrad. Men vi fick SS-ticket. Som är här. Och det är en biljett som gör att vi kommer ombord på båten som heter SS Anne. Fast dit kommer vi inte än på något avsnitt eller så. Vet ni vad jag tycker? Alltså jag är... I'm on a roll, om man säger så. Så vet ni vad vi ska göra? Vi ska gå och besegra det tredje gymmet. Eller andra gymmet, menar jag. Eller det beror på vilken nivå de är. Vi får se. Woho, gymmet. Yo, champion making. Jag tror de har ändrat lite på gymmet sen förra spelet. What the crap? Hej, Splash. Horsey. Kan vi ta ut den med en Vine Whip?
Nästan i alla fall. Den använder bara Bubble. Babru. Så två Vine Whips och den är död. Nivå 18, gött. Shelder. Shelder är en Water-type och Horsey var också bara en Water-type. Shelder utvecklas till en Pokémon som är Water och Ice. Och Horsey utvecklas till en Pokémon som bara är Water. Goldeen kommer förmodligen krita mig med en Horn Attack eller något. Eller så använder den Peck, vilket är super effektiv för en Flying Type Attack. Hoppas att vi kan ta ut den med en Vine Whip till. Yes. Yay, nivå 19. Vet ni vad? Jag insåg att jag behöver grinda lite mer. Så jag kommer faktiskt avsluta avsnittet här. Vad har vi gjort idag då? Jo, vi fick två nya lagkamrater som utvecklades till och med i samma avsnitt som vi fick dem. Och vi grindade upp dem lite och sen har vi fått SS-ticket ifrån Bill. Och klarat tränarna i gymmet. Och i nästa avsnitt så ska vi klara gymledaren i Cerulean City. Hon heter Misty och använder Water Types. Vi ses då. Det här är Glad och Sur som säger tack för att ni tittar. Hej då. Bye.